Och en som hjälpt till att höja temperaturen i Gävle är förstås Brynäs nya tränare Leif Bork. Hockeymissionären som alltid sätter ishockeyn på kartan. Och lika kontroversiell som vanligt valde han inte Johan Holmqvist utan Markus Koronen till att vakta målet idag. Marcus har spelat väldigt bra och varit jämn och stabil. Och det, Honken har ju också varit det. Det är bara det att de flesta vet vad Honken går för. Färre vet vad Marcus går för. Men det fick han visa i powerplay faktiskt. Leksands Jiri Bicek, snabb. Friläge direkt på tekning. Samma byte. Nummer 14, Mattias Månsson, ny från Bofors. Mikael Lind. Och Andreas Dackell. Säsongens första mål i Gavlerinken efter 4-23. Kolla in skrinen här som Brynäs gör framför målet här. Ta bort gubbar, Dackell får komma in och skjuta. Lite tur han också. Bicek lägger fram klubban, det blir ett hopslag. Dackell ska skjuta högt när pucken går efter isen. Tydligt är också här. Skrin igen av Brynäs-spelarna. Ta bort Leksandsbackarna, de får komma in och avgöra mot målet. Lite tröga Leksandsbackar. Ja, Brynäs var det bättre laget i första perioden. På sargretur satte Henrik Malmström 2-0 bakom Leksands Johan Backlund. Eller, det var många som satt sig på tvären på läktaren när Robert Lahti vinkade bort målet offside i målgården. Helt rätt av Robert Lahti att döma bort det. Backen Jörgen Sundqvist lider alltså genom målgården när pucken finns i zonen fortfarande här, ser man tydligt. I målgården med skridskorna, pucken går ut, men det spelar ingen roll. Han stör alltså Leksands målvakten Backlund här. Ingen snack om saken. I spel 5-4 presenterade sig Brynäs Niklas Bäckström, kaxig och irrationell. Och nu stod det 2-0 till Brynäs. Niklas Bäckströms första elitseriemål, född i Gävle, inte fyllda 18. Debuterade i fjol, kommer genombrottet nu. Leksands backar fortsatt tama. Och Leksand hade svårt att hänga med. Ny tvåminutare. Nytt powerplay för Brynäs och ja, nytt mål för Brynäs. 3-0. Styrning Mattias Månsson på Daniel Johanssons skott. Första elitseriemålet också för Mattias Månsson. Fortsatt orörligt spel i boxplay av Leksand, men det som är så kul att se här, det är powerplay. Kolla passningen av Daniel Johansson till Mattias Månsson som bara lägger klubban till och styr upp den i krysset. Ruskigt fint powerplay av Brynäs. Leksands Örjan Lindmark 5 minuter matchstraff och det var ju ingenting att snacka om. Powerplay igen för hemmalaget. Och på tal om elitseriedebutanter, 30-åriga Martin Örstedt har väntat länge på elitseriedebuten. Tackar Leksands lagkapten Niklas Persson för den assisten. Martin Örstedts första elitseriemål i första elitseriematchen. Leksand fick ett röstmål i en avslagen tredje period. Nummer 9, Mike Watt. Leksands nya kanadensare med EU-pass satte 4-1. Och det var en odiskutabel 4-1-seger för Brynäs. Starka, spelglada och tre spelare nätade för första gången. Snacka om återväxt. Ja, det var en bra match. Ja, det var roligt att få debut här. Mycket folk och allting, så det var riktigt roligt. Din egen insats? Ja, all okej, tycker jag. Bara okej? Ja, roligt med ett mål bara. Du får en chans till. Vad säger du om din insats idag? Ja, den var bra. Ja, om hockeyfebern var hög i Gävle inför dagens match har termometern slagit i taket i det här laget. 4-1 och det var Brynäs nykomlingar som gjorde det. Leksand får en lång resa hem till Dalarna. Publiken i Gavlerinken som var fulltalig förstås, lapp på luckan tidigt på dagen, ser redan fram emot nästa hemmamatch redan på torsdag. Derbyt över. Brynäs slog Leksand med 4-1. Inte så mycket skott och inte så mycket utvisningsminuter för Brynäs. Men desto fler för Leksand och härligt tryck i Gavlerinken. Där våran gode vän och kollega Johan Thornberg har haft en trevlig afton, misstänker jag. Hur skulle du beskriva stämningen ikväll, Johan? Ja, fantastiskt. Det är framförallt roligt att få komma hit till Gavlerinken igen. Jag har fått 2 säsonger som spelare. Nu är man här som åskådare. Riktigt härlig stämning i den här arenan. Om du ska summera matchen, hur låter det?
Ja, första perioden trevande. Många nervösa spelare. Brynäs har spelet. De gör också 1-0 i den här perioden. Andra perioden, en helt omställning. Brynäs börjar checka, man börjar åka skridskor, man har fart, man har aggressivitet. Jag tror inte att det har delats ut så mycket tacklingar under den här perioden sen Stigge Salming spelade här faktiskt. Det var riktigt imponerande att se. Tredje perioden är det bara en transportsträcka. Om du ska hitta en matchavgörande sekvens, vad säger du då? Ja, det är Örjan Lindmarks tackling på Micke Wahlberg. I det här powerplayet, det är 5 minuter han får här, så gör Brynäs 4-0 och det är spiken i kistan. Vad var matchens behållning, Johan? Ja, 17-åringen som har nummer 19 på ryggen här. Alltså det är så imponerande att se honom. Det är alltså nya Janne Larsson som är ute på isen. Han har så fantastiskt fina händer, han har en speluppfattning som få. Lite drag under grillarna bara här, så har vi en riktig klassspelare på gång. Tack så mycket, Johan, som alltså pratar om Niklas Bäckström. Du, hur kommer Leksand att få det under vintern? Jag tror att det är väldigt viktigt för Leksand att de vinner lite grann här ganska tidigt. De har trots allt många allsvenska spelare som har snabbt tagit steget in och ska bära Leksand. Så att det får inte bli att det trasslar till för mycket här. Jag har tippat att Leksand och Brynäs håller till någonstans mitt i, men då måste de börja vinna direkt. Segrar för Färjestad, HV, Timrå och Brynäs. Hur summerar du den första elitseriekvällen? Ja, nummer rätt. Det är fantastiskt att den riktiga sporten har kommit igång här. Ta upp kampen med fotbollen. Och sen tycker jag att de här lagen som vinner, de vinner ganska väntat, måste jag säga. Färjestad såg starka ut. Hockeymässigt då? Vad har du sett? Lite tuffare tag. Jag tycker att rollspelarna får lite större, vad ska jag säga, förtroende, det tydligare markering vem som gör vad i lagen nu för tiden. Det gillar jag. Härligt. Jag gillar dig. Tack så mycket för ikväll.